Hej alla där ute, hur mår ni? Det är Sean Atzi här och jag har riktigt stora nyheter att berätta. Under augusti månad så kommer jag spela in en talkshow som heter Backa framåt. Med riktigt, riktigt sköna gäster. Så som Philip Dickman, bröderna Taymor från UFC. Vi har karaktärerna, vi har Adel. Vi har riktigt stora namn som ska komma till showen. Akta! Så under augusti månad så börjar vi inspelningarna och vi kommer sända det här på alla mina sociala kanaler såsom YouTube, Facebook, Instagram etc. Jag vill också passa på att tacka sponsorerna som har varit med hela vägen. Så vi syns och det kommer komma mer information på YouTube, mer information på Facebook och mer information på Instagram. Jag hoppas att ni följer oss och jag hoppas att ni tittar på showen. Mer information kommer snart. Kärlek, respekt.